Och där försvann han en gång. Och han kommer genast med montren. Och mm. det är fantastiskt. Mm. Alltså, här kommer han. Och där kommer han igen. Mm. Nej, det är så spännande detta. Det är fantastiskt. Mm. Och blodrypan. Och vilka. Vilka tänder, vilka tänder. Vilka högtänder. Mm. Mumla. Ja, vad har du gjort sen sist? Jo, vad jag... Ja, hej! Nej, men hej! Jo, vet ni vad jag har gjort sen sist? Jag har lagat en liten fransk köttgryta. Jasså, jo då. Med flit. Jaha. Jo, ja, den lagade jag därför att den gick sönder. Och så den har jag lagat. Och så lagade jag de här byxorna. Ja, men väldigt, det gick fort och gott bara, med lite peppar och salt och sådär. Och ja, lite nål och tråd också. Ju av. Och nu är de bara på. Ja, just det nu. Först var de av och nu är de på. Ja. Det var bra. Ja. Ja, nu undrar jag om inte det skulle komma något litet brev till... Jag vet allt i förväg. Kan du tänka? Du sa brev och så kom det brev. Såg du det? Lina sa, brev, kom brev. Jag trodde det skulle vara till mig. Titta, är det till dig? Nej, det var inte till mig. Gösta! Gösta, det är till mig. Ja, men jag kan läsa upp. Du kan få höra också. Jag läser upp. Jo, du kommer att få massor med brev, jag lovar. Du, ja, du har folk som vill skriva till dig. Men det här, just det här var till mig. Nu ska jag läsa upp det här brevet. Detta är ett brev till mig. Oh, vad det var lajmans. Jag kan läsa så du hör det. Ja, och så vill jag titta. Så här står det. Ja. Hej, Gösta. Det är inte dumt. Hej, hej. Jo, vad kul du är. Det är som, ja, det är någon som tycker att jag är kul. Du ser så stilig ut med din mustasch. Det här tycker jag, det här verkar vara en toppenmänniska tycker jag som har skrivit det här. En jättetrevlig kalasmänniska. Och så står det så här. Och med din glada sång. Ja. Just det, den där sången. Är du sugen på något? Jo, jag är sugen på något. Jag hade tänkt mig en liten till. Nej. Det fortsätter ju. Jag hade tänkt mig en liten tillställning. Ja, jag hade tänkt mig en liten tillställning med smått och gott. Kom idag, så fort du kan. Lena. Det är den där trevliga människan som har skrivit brevet. Är det... Har du skrivit till mig? Och du... Det är jag som har tillställningen. Och du ska ha en sån här tillställning. Ja. Som jag ska komma till. Ja. Oj. Kommer du? Ja, visst, men inte i de här gamla. Nej, då vill jag vara... Jag ska vara snyggt klädd när jag kommer på din tillställning. Det är liksom där. Ja, jag ska... Jag kommer då. Vad trevligt. Ja, hej Lena. Jag kommer till tillställningen. Brev till mig. Nu fick jag också ett brev. Vad bra, nu ska vi se om inte det kanske är en inbjudan till en fantastisk fest, ett stort kalas. Det står ju ingenting det här heller, men vad är det här för någonting? Nej, det står ju ingenting och inte är det ritat någonting på det heller. Tomt. Kalas. Va? Oh! Det är ett skuggbrev med skumma figurer på som låter. Va? Skugge, en hund. God dag, god dag. Vovov. Vovov. Nej, men vad är det här för brev? Har ni fått något sån här brev någon gång? Va? Nu lurar vi dig. Ja, det gjorde ni faktiskt. Hur har ni kunnat bli såna här skuggor som kommer per brev då? Jo, det var det vi tänkte visa dig. Vi ska visa mig hur man gör skuggor. Vänta, vänta här så ska du se. Här så har vi satt upp ett lakan. Som man, om man vill göra det hemma kan man sätta det i en dörr. Till exempel en dörröppning så här. Och så har vi täckt för med en svart filt här. För att få en slags mark. Kan man gå på så här? Och så har vi en lampa här. Vi har en strålkastare, men hemma hos er så kan ni ta en lampa och ställa bakom lakanet. Så att det lyser på lakanet och då blir det alldeles ljust här.
Och sen när man står i vägen för ljuset, så här, då blir det skuggor där var man står. Så här, titta på andra sidan får ni se. Hej. Nu går vi ner. Sen har vi tagit med oss grejer hemifrån. Som vi tänkte att ni kan göra hemma också. Ta saker som ni kan spela med. Till exempel en hammare så här. Och så... Ser det så ut? Då ser man det här. En hammare som springer omkring lite grann. Sen när man vill förändra de sakerna så kan man... Jag har tagit här små garnstumpar som jag har tejpat fast på hammaren med en bit tejp. Så här. Då blir det ju en gubbe här. Ja, det blir en gubbe med hår. Ser han, ser han ut så här. Så. Och jag har tagit en alldeles vanlig slev som jag hittar hemma. Och sen tagit små pappbitar och klippt till öron och tejpat fast på sleven så här. Och då blev det ju en hund eller en hare eller något sånt där. Sen om man är ute någon gång, för det är man ju, då kan man ta med sig kvistar eller något som man kan ha som ett träd. En visp och så. Och så kan man ta lite papper från en vanlig toalettpappersrulle så här och vika ihop på mitten så här och sätta en piprensare om som klämmer åt den så här på mitten. Så kan man fladdra med den och då blir det en fjäril eller en fågel. Vi kan visa er nu hur man kan göra. Mm. Hej. Det är Hammarlund och Hammarlund. Oh, vad fint väder det. Vi går ut och går ett tag, hör du. Aj, det går på. Titta, en fjäril. Ska vi ta den? Ja. Nej, jag snubblar ju på dig. Kan du inte... Nu flöj den iväg. Äsch. Vi går till skogen istället. Oj, där var den skogen. Titta. Och det blåser. Vad fint det är. Men vad är det som sitter i trädet där? Tycker du... Det låter någon... Hjälp, hjälp! Jag har fastnat i trädet! Och hjälp mig, snälla Hammarlund, hjälp mig! Det är Vispson. Men vänta då, hur ska vi göra? Åh, jag har fastnat i trädet och jag kommer inte loss. Krypa. Nej, här, nu har jag. Åh, tack snälla Hammarlund för ni hjälpte mig. Vänta, jag fastnar. Det fastnade ju mig också. Åh, jag skulle aldrig ha kommit loss utan er. Tack snälla. Tack snälla. Oj, så farligt var det inte. Jo, och nu ska jag gå hem. Jaha. Ja, vi fortsätter väl då. Tack för hjälpen. Ja då, det var så lite så. Hej då. Men vimsa inte bort det nu. Nej, men jag är ju vimsiga vispen så jag är lite sådär. Hej då. Jämt ska han hålla på att trassla till det för sig, eller hur? Voff! Vad är det? Voff! Är det en farlig hund tror du? Va? Jag? Är du? Jag är ingen farlig, jag är en snäll hund. Åh, vad bra. Kan man klappa på dig? Jag klappar mig, det tycker jag är så skönt. Oj, förlåt. Jag vill gärna följa med er hem. Vill du? Ja. Men fast vi har ingen mat hemma. Det gör inget, jag tycker om er i alla fall. Vad kul, då går vi. Då går vi. Hej då. Så var det slut. Så var det slut. Och nu kan ni pröva själv hemma och göra såna här små spel och ta de saker som ni har hemma hos er och använda. Hej då. Hej då. Då är det klart. Där har vi den där kakor och korv och sådär. Det är han är här. Nu är han här. Jaha. Hej. Oh, tack. Varsågod. Jaha. Du har... Klätt om det, ja. Ja. Det är... Man ska väl vara fin när man går på tillställning. Är den ny? Nej, nej. Nej då, den är inte... Ja, du... Alltså, jag hade ingen snygg grej hemma. Ja, jag någon förstår. Sån där. Så jag tror det här var... Det var den snyggaste. Är den kanske inte bra? Praktisk? Ja, den är jättebra. Det är så luftigt och skönt. Men jag tror att den är bra när man går på en sån här ställ... När man ställer till... När ställningen sån ja, här... Ja, det här är liksom en fest. Ja. Jag vet vad det är för jag vill ha snygg. Ja, så du visste det då? Ja, då är det bara att stiga på. Tack. Stig in. Tack snälla du. Ja.
Ja. Här har gjort i ordning. Hjälp! Vad tycker du? Nej men åh! Det är inte dumt. Vad många, är det här som är tillställning alltså? Det är festen. Ja, så det är som fest. Tillställning är detsamma som fest. Ja, och då har jag gjort så här. Det är visserligen inte så nyttigt här, men ibland kan man ju få ha lite tillställning med kakor titta. Och sådär. Här har du en liten krans. Det är det här som är smått och gott. Och kort. Ja, och nätt och jämnt var det där. Titta, och där är en liten kort och gott. Ja, får det vara en liten... Tack. Gärna, du kanske kan sätta blommorna i vasen där. Jaha. Ja. Vilken fin liten vas du har där för blommorna. Ja. Ja. Har du sett att jag har gjort mig fin också i håret? Ser du bena? Nej, bena. Där. Bena. Ja, i håret. Du har kammat det. Det var fint. Men du kanske skulle ha gått och klippt det också. Va? Nej, jag menar jag har gått till frisören. Ja, han som Anna har gjort. Hon har gått till frisören. Ska vi titta på det? Ja, hur man gör. Ja. Så ska vi sätta på den här först när du kommer hit. Så kan vi vänta och sätta den, ska vi sätta på den här först. Så där, så har vi ingen hår emellan. En handduk. Så, nu ska vi se, nu måste vi ha någonting att sitta på för den är lite för liten. Så, ska vi se. Så där. Vi ser kan jag få den lite mer åt det hållet. Så kan du böja lite bakåt, ska vi se. Att det inte är för varmt sådär, va? Nej. Det killades från början. Förstår det. Du kan luta huvudet lite mer bakåt sådär, annars kanske du får sånt där skam på ögonen. Och det är inte så skönt. Och nu blir jag kall. Så, nu får du luta lite bakåt igen så ska vi följa bort det här. Sen börjar jag lite till bakåt. Där. Jättefint. Så, nu får jag lite. Kommer tårta i mina öron. Ja, vi ska torka ur dem lite också. Så. Så där, då kan vi hoppa ner härifrån så ska vi gå dit bort och klippa. Så, då kan du hoppa ner. Jag vill ha lång lugn. Vill du ha lång lugn eller vill du inte ha den så här lång, va? Då ser du ju ingenting. Då ska vi se. Så du kan böja huvudet lite så där en aning så jättefint.
du vill ju ha luggen lång, då tror jag inte vi ska ta mer än sådär, så tror jag blir bra. Sådär, nu ska vi torka håret lite grann på det också. Vi se om du tycker att det har blivit något bra. Ska du få se. Så där ser det ut på den sidan. Och så där bak. Och på den sidan så där. Det var väl fint, va? Okej, okay, då ska vi ta av de här grejerna. Så ska du ha dem på dig. Så där. Den också. Så där ska du hoppa ner. Så, varsågod. En sockerbit till. Ja, det här får jag säga, det här var maffe. Ja, fast det är ju inte, man får inte ha såna här tillställningar ofta med tanke på att det här är ingen nyttiga. Nej. Ja, men du, alltså vi har ju inte haft någon fest på månader. Det närmaste vi har kommit en sån här tillställning, det har ju varit det där skummet i badet, men det var ingen riktig grädde eller någonting sånt. Nej, just det. Det var ju mer. Hörde du den här trivs du verkligen med den här lampan i taket? Nej, du menar att det ska vara mer en golvlampa som man har på bordet? Nej, men det är klart att den kan ju vara i vägen just om man vill. Jo, men nu tänkte jag att jag skulle få bjuda dig på en bit tårta. Ja. Eftersom du nu säger att det är sällan. Det skulle jag gärna vilja ha. Du äter tårta. Ja, mycket, mycket sällan. För det är egentligen ganska kladdigt och skit. Ja, sen kan man ju få hål i tänderna. Om man har några tänder. Men, jo då. Sådär. Här har jag mina tänder. Får jag lov att bjuda? Tack snälla du. Då sätter jag ner koppen så här. Och jag tror jag tar en liten bit som där en kaka. Ja. En sån förtjusande tårta. Väldigt god måste jag säga. Hörrni, ni tycker att det skulle vara trevligt att underberätta en saga för mig. Om Anders, till exempel. Du har alldeles rätt. Ja. Vi får ju inte glömma bort Anders för att vi sitter här och med våran tillställning. Äter man för mycket på tillställning så kanske man får tandställning. Nej, nu... Anders? Mm. Det händer ju allt möjligt. Anders, han brukar... Nej, men kom och lyssna. Anders brukar ju ofta leka med sina kamrater. Olle och Elisabeth, kommer ni ihåg? Men det är ju inte bara Olle och Elisabeth som Anders leker med. Idag är det en ny pojke på gården. Han har svart hår och tjock gul halsduk. Han står och tittar på Anders och de andra barnen i sandlådan. Pojken säger ingenting. Han har ingen hink och spade. Han bara står. Anders och Olle håller på att göra en väg i sanden och två tunnlar. Sanden är våt och kall, men det är roligt att leka i den. På hela vintern har man inte kunnat leka i sandlådan. Sanden har varit lika hård som sten, och det är för att det har varit så kallt, säger mamma. Anders har med sig tre små bilar. Det är gamla bilar som man inte behöver vara så rädd om. Mamma tror att bilar blir förstörda av sand. Mamma tror alltid sånt. Pojken med den tjocka gula halsduken går tre steg fram mot Olle och Anders. Nu står han alldeles nära Olle. Elisabeth cyklar omkring med sin cykel. Men nu kör hon bort till sandlådan och stannar bredvid den nya pojken. Varför står du där? Du får inte vara här för du bor inte här. Pojken skakar på huvudet och skrattar lite. Det är dumt att skratta för det var ju inget roligt som Elisabeth sa. Varför säger du ingenting? Frågar Elisabeth argt. Kan du inte prata? Pojken skakar på huvudet en gång till och skrattar och slår ut med händerna som om han kastar bort någonting. Vad konstig du är, säger Elisabeth. Visst är han hemskt konstig, säger hon till Anders och Olle. Anders och Olle slutar då leka och ställer sig bredvid Elisabeth och tittar på pojken.
som är så hemskt konstig. Två andra barn kommer också. De heter Pelle och Kasper. Är du en bebis eftersom du inte kan prata? Säger Elisabeth och skrattar. Pojken skrattar också. Han kan kanske inte prata, men skratta det kan han. Det ser alla. Sen hör de någon som ropar ett namn som de aldrig hört förut. Sergio! Sergio! Ropar det. Alla tittar åt det hållet. Och det är en ny tant på första våningen i Olles hus. Tanten har lika mycket svart hår som pojken. Tanten pratar sedan en lång stund, men man förstår inte vad hon säger. Fast den konstiga pojken förstår. Han skrattar och ropar tillbaks. Och det är en massa ord som inte liknar vanliga ord. Då vet Olle. Han är utländsk, säger Olle. Vi känner en farbror som är utländsk. Han är på min pappas jobb. Ingen av de andra vet riktigt vad som menas med att vara utländsk. De tittar på pojken för att se om det syns på honom. Om man är utländsk så kan man inte prata svenska, säger Olle. Anders ser på pojken. Pojken har ingen hink och ingen spade och ingen bil. Och så kan han inte prata svenska. Anders tar den blå bilen, den som bara har tre hjul, och petar på pojken och visar hur man kör med bilen i sanden. Och det förstår pojken fast han är utländsk. Han sätter sig på knä och sträcker ut handen efter bilen. Då får han den blå bilen av Anders. Ja, den är så hemskt gammal och Anders har så många andra bilar. Här, säger Anders och kör med sin röda bil på vägen. Här ska man köra. Här, säger pojken långsamt. Här. Nej, men nu pratade han ju svenska. Han sa här. Det hörde jag, ropar Elisabeth. Här, här, ropar pojken och skrattar. Och är så jätteglad för att han kan säga här. Och sen lekte Sergio med dem ända till hans mamma ropade nästa gång. Mm. Jag hade ju tyvärr inga servetter. Man skulle torka sig, men jag blev... Nej, men du! Där kan du använda min blåsa. Vadå, min lilla knälling. Knälling. Man kan torka av sig på den. Ja, du stryk lite här. Ja, då. Ja. Ja, det är ju väldigt bra. Du tvättar den sen då? Ja, visst. Den brukar ju tvätta samtidigt som jag tvättar mig. Så hoppar jag ner i badet med min lilla rutiga, som jag brukar säga. Ja. Så tvättar jag... Du. Ja. Får man kasta sig över korven? Ja, jag menar den här nu alltså. Här. Hur det menar så... du? Att du jo. Skulle ha sån här... Det ser ut som ett munspel. Nej, just det. Ja. Det här hade jag faktiskt bara satt fram för att det skulle se trevligt ut. För här är väldigt dumt att äta. Både korv och ketchup. Är det prydnad? Ja, det är mera prydnad. Det var inget bra. Lägg tillbaks den. Det var inte så bra, förstår du. Det är dålig mat. Fast jag tyckte det är sånt där man brukar ha, va? Och ja, men man skulle kunna då... Alltså, om det här är dålig mat så skulle man kunna ha till exempel... Varm rödbeta med sallad omkring istället. Ja, det är... Jo, men det är inte dumt. Eller någon varm morot. Men... Ja, man kan ha lite nyttigare mat. Men nu tänkte jag att det skulle... Oh. Du, hur luktar på blommorna? Vad gott. Ja, de där var ju väldigt snällt att du plockade. Du ska inte ha en liten...